Jag har en egen spelare. Och jag har skivor med också. Spelaren. Som idag till exempel. Och nu så tänkte jag att jag skulle lyssna lite på den. Så inte spela en av låtarna. Det är barnvis i den här skivan. Och jag ska ta skönvaffande. Med... Hör vad fan är med Pippi Långstrump. Det låter bara så bra. Jag har fler saker här. Jag har som att vi gillar, ja. Så vi hade lite anlej. Den låten borde ju flera gilla. Jag vet att det är många som känner igen den här låten. När de var små. Jag vill också en bok. Jefferson. Förlåt. Jag har en tåg här. Sen så är jag miljoner. Och så har jag en gitarr. Men så använder jag den inte ens. Här är ett diplom. Stormen ryter och rostan går. Havet brusar och sidorna slår. Erika ljutan fabrik går. Och så hände ditt anlej. Kex och svärm och inte bra. Ni som är barn vet ju också att man inte får svära. Ändå var stor gång. Havet brukar sitt liv och grå. Oj då. Jag står på. Oj, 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 oj. Det är något ingen människa förstår. Varför allt är så illa jag mår. Bara båten guppar och går. Tror jag nyttan mig. Men vad fan vet varför far. Det är vissa mosa hälsbar. Men jag har sjukt alla dagar. Tror jag nyttan mig. Hör det vad fan vet. Om ni tyckte att jag sjöng fint så får ni fortfarande gilla för mig det. Kommentera. Och så får jag sätta på din klockan och så. Då är det så här att... Så alldeles där vi går. Och då var det slut. Hejdå.